Hallå allihopa och välkomna till ett meddelande. Det är så här att krigsförklaring. Vi på Nordiska avdelningen, vi medlemmar som finns och existerar, de syns inte. De vill inte synas. Det är bara som syns och representerar partiet för närvarande. Och vi kommer att förklara krig mot den svenska staten. Om Sverigedemokraterna får makten i Sverige. Om Sverigedemokraterna blir staten så kommer vi driva en våldsam väpnad motstånd mot staten. Vi finns i hela Sverige. Från Haparanda, Piteå, ända ner till Ystad, Trelleborg, Göteborg och Stockholm och i mellersta Sverige. Vi är mobiliserade över hela Sverige nu. Och vi är redo så fort samma ögonblick som Sverigedemokrater får makten i landet så kommer odemokratin ogiltighetsförklaras. Och då kommer vi också ogiltighetsförklara den svenska lagen. Och då kommer ett inbördeskrig inledas. Vi kommer förklara krig och vi kommer driva ett våldsamt väpnat motstånd mot staten. Mot den svenska staten eller Sverigedemokraterna. Vi kommer driva cyberattacker. Vi har allt nödvändig utrustning som behövs för att snabbt ta över makten i Sverige. Så enkelt är det. För att Sverigedemokraterna är ett odemokratiskt parti. De förtrycker minoriteter i Sverige. De förtrycker invandrare. De har spridit hat. De har splittrat Sverige. Och vi vägrar acceptera förtrycket, hatet och oron som finns bland oss invandrare. Nu kommer det räcka. Sista skottet var här i Skurup att slöjförbudet kom in. Och detta, vi ska bara säga så här. Jag är representant för Nordiska avdelningen och vi har medlemmar. Vi har män som finns i hela landet också som vi förhandlar med och som vi samarbetar med. Och vi säger så här. Ni skåningar som är rasister. Passa er jävligt noga, okej? Okay? Passa er jävligt noga. Ni poliser som är rasister. Passa er. Ni ordningsvakter som är rasister. Passa er. Ni domare, nämndemän som är sverigedemokrater, passa er jävligt noga. För att vi kommer ta makten förr eller senare. Och får vi makten så kommer vi ställa alla dessa inför rätta. Nämndemän, domare, läkare och så vidare. Ni kommer inte undan från vårt grepp. Det ni har gjort mot oss invandrare, det är oförlåtligt. Och vi kommer inte kompromissa. Det är bara så enkelt är det. I samma meddelande så vill jag säga att Socialdemokraterna är ett bra parti och jag som sekreterare är redo att förhandla med sossarna för att ställa allting rätt igen. Vi är redo att förhandla och ställa saker rätt igen. Men vi har vissa krav och de kommer vi framföra till Socialdemokraterna. Jag kommer vara representant, vi får se om några medlemmar vågar dyka upp. Och står vid min sida. Men än så länge medlemmarna är dolda. Eller de är inte synliga. Och det är så här. Detta med att ska tas på allvar. Och vi är redo att förklara krig mot svenska staten. Om Sverigedemokraterna får makten i samma ögonblick. Kommer detta bli ett faktum. Så enkelt är det. Inbördeskrig kommer bli ett faktum. Vi vägrar förtryckas. Vi vägrar känna oro, hat och splittring i samhället. Nu räcker det. Punkt slut. Hej då.